Hejsan allihop! Hoppas ni har det bra där ute. Idag så hade vi ju faktiskt ett gig. Vi gjorde en livestream med Trio Biff. Vi har ju som alla andra spelat otroligt lite här senaste året. Vi gjorde ju en livestream här vid jul. Och sen bestämde vi oss nu för att men det vore kul att göra en igen. Få lite puls och lite nerv så där i spelet. Så det var fantastiskt kul. Så efter gigget så tittade jag igenom klippet. Och så där som man gör, analysera och ge sig själv lite ris och ros. Och då tänkte jag, det där är kanske någonting att dela med sig här på kanalen. Så det är det jag tänkte göra idag. Jag tänkte lyfta fram tre grejer som jag är nöjd med. Och tre grejer som jag, inte är speciellt nöjd med. Så om vi börjar med det jag är nöjd med. Så vill jag börja med melodier. Hur jag spelar melodier, hur jag spelar teman och hur jag varierar det. Det är något som jag jobbar med mycket och tänker på väldigt mycket. Att när man är ensam som presenterar temat på trio och sådär. Men då är det viktigt att man håller liv i den så här. Så det handlar både om hur jag smyckar ut melodierna och att jag använder mig av olika spelsätt. Det kan vara typ olika register och spela typ i oktaver och så vidare. Så det är det första. Som nummer två vill jag lyfta fram sväng på I'll Be Seeing You, den låten. Så här lite långsam swing. Så går jag mycket på något så här lite storbandstänk i tema och melodi. Och där tyckte jag rackaren vi fick till det. Alltså. Jag tycker det svänger riktigt bra där. Och som nummer tre, så någonting jag tycker om, det är ju rytmik. Och det är ju någonting jag grejer mycket med. Och jag tycker om hur jag gör mycket av de rytmiska idéerna på solot och så vidare. Så att det vill jag lyfta fram. Ja, men då kommer vi fram till lite mera allvarsamma, de grejerna som jag är mindre nöjd med. Och till att börja med så är det ju dessa felspel. Jag har ju aldrig varit bra på riktigt sådär och spela rätt hela tiden.
Utan det har ju som en tendens att som krypa in små felspel i melodier och så vidare. Jag stör mig så otroligt på det där. Alltså, det tar ju verkligen bort det här att spela en jättefin melodi. Och det jag lyfter fram i det positiva, att jag tycker att jag gör det bra. Men då kommer ju de här små feltonerna och så vidare som stör så otroligt mycket, tycker jag. Man ska inte fokusera på sånt där så mycket att det blir någon liten ton fel, men jag tycker verkligen inte om det, och det är någonting jag vill bli bättre på. Har ni några tips på hur man blir bättre på en sån där grej? Det känns så här svårt på något vis. Jag kan ju på något vis, om jag ska berätta vad jag tror, så är det ju mycket att jag kanske spelar för lite. Alltså att jag övar på melodierna för lite. Och så att man kanske spelar för lite gig. Så att den där nerven kommer. För det är oftast då de där små felspelen kommer. Ja, det är någonting jag verkligen vill bli bättre på. Spela mindre fel. Nästa grej som känns mindre bra, det är min timing. I mångt och mycket när vi spelar våra låtar så känns det ganska bra timingmässigt. Men just i improvisation, där händer det ju ganska ofta, tycker jag, att så här, kopplingen mellan det jag vill spela, det jag hör i huvudet och det som kommer ut ur fingrarna. Det kan bero på så här, kanske lite tekniska grejer, att man knöla till dig i någon rytm och så vidare. Men att det inte alltid är bra time. Det är också någonting som jag jobbar på och försöker bli bättre. Och det sista som jag är mindre nöjd med, det är att jag skulle vilja spela mer melodiska solon. Det tycker jag går ganska bra på de här lite långsammare låtarna. Där känns det ganska bra. Där får jag till ganska snygga melodier, tycker jag. Men på de lite snabbare låtarna och på där det är lite kanske knöligare ackord och så vidare. Där tycker jag att jag hamnar mycket i det rytmiska. Och att man spelar kanske mera på skalare ackord än att spela melodier. Det här har jag pratat om i en annan video. Jag plankade ett solo som jag tyckte var fantastiskt fint. Just med den där grejen. Snygga, enkla melodier. Jag länkar det här uppe om man vill kika på det solot. Men det är någonting jag alltid vill åt på något vis. Att spela snygga melodier oavsett vilken låt eller vilka ackord det är. På något sätt anamma det. Och jag känner ibland så jag tycker att det är svårt, alltså. Det blir lätt att jag hamnar i att jag skapar energi på annat sätt. Och ibland skulle jag bara vilja gå den där melodiska vägen. Lyckas gå den på ett snyggt sätt. Så ja, jag tycker det är svårt.
Ja, men det där var min analys från gigget som vi hade med Trio Biff. Om ni inte har sett gigget får ni jättegärna göra det. Jag lägger en länk här nere i beskrivningen till Facebook. Då kan ni titta på det där gigget som vi hade. Superkul att ni tittar. Och har ni inte prenumererat på kanalen, då får ni jättegärna göra det. Och tills vi ses nästa gång, så ha det fint.